Marcus, berätta lite vad du känner inför det som du väntar. Man ser fram emot det som ja, sjukt mycket i alla fall. Så man försöker hålla igen lite nu och försöker få ut allt på lördag sen. Det, självklart vet alla om innebörden av matchen och vi kan ta oss till ett stort slutspel. Så det är det som är drömmen och målet. Så ja, alla ser fram emot det och taggade. Hur märker man av det då? Att det är lite annorlunda, lite speciellt? Nej, men det är klart man vet om det själv liksom. Alltså, jag menar, skillnad mot sista gruppspelsmatcherna eller de matcherna man ska vinna. Det här är en tuff match och det är två helt avgörande matcher, så det är klart att man vet innebörden av det liksom. Om man ser till motståndet då, som ja, de flesta anser är mer eller mindre jämbördigt då på förhand, vad måste vi, tycker du, göra bättre för att lyckas om man nu jämför med sig Österrike i Rysslands matcherna? Ja, de är väldigt bolltrygga och vill ha mycket boll, så, och väldigt offensiva ytterbackar. Nu vet man inte hur de kommer ställa upp här. Förmodligen kommer de inte vara så jätteoffensiva som vi har sett på bild, men jag tror ändå att kan vi ta bollen i rätt lägen liksom och hota dem i djupet efter det, så kommer vi nog skapa en hel del, tror jag. Hur tycker du vi har klarat oss mot 4-3-3, bra 4-3-3 tidigare? Nej, men det har varit olika. Alltså, det beror på alltså, vilken match det är och allting sånt. Liksom. Och det är väldigt olika. Alltså, som jag sa, de har väldigt offensiva ytterbackar liksom, och kryper in med deras ytterforward. Så det är lite annorlunda mot om de står brett med sina ytterforwards. Det kanske de gör i matchen mot oss, det vet man aldrig heller. Men jag tror ändå att, som jag sa, att vi kan hota dem om vi vinner boll i rätt läge och även att vi får hålla i bollen när vi har den själva. Hur viktigt är det, just det du är inne på, att hålla i bollen och att vi tar kommandot här på hemmaplan? Hur viktigt kommer det att vara? Nej, det är jätteviktigt. Samtidigt som jag sa, alltså, de är väldigt spelande lag liksom, och det är där de är kända för. Liksom. Så sen hur bollinnehavet kommer vara, det vet jag inte, men samtidigt så klart att vi satsar på att ha mycket boll och försöker trötta ut dem så sätt, men jag tror även att kontringsspelet kan bli avgörande. Kan du peka på kan du peka på någonting som du tror kommer att avgöra de här matcherna, två stycken? Ja, det är ju självklart, alltså utnyttja sina chanser. Jag tror ändå att det kan bli hyfsat tillknäppt, alltså första matchen. Jag tror inte de kommer satsa helt fullt offensivt liksom, så det gäller att ta vara på de chanserna man får och ha ett bra läge till returen i Danmark. Reformen? Bra, det känns jättebra. Spelar du? Ingen aning, hoppas det. Jag satsar på det. Jag laddar för det varje dag, så det hoppas jag på. Tack.